3, 4, 0, 6. Vilka av talen negativ 5, negativ 3, negativ 0 och 1 och 8 ingår i intervallen? Okej, okay. Så har vi A. X är större än 1, så det betyder större eller lika med, så ingår 1 till evighet. Så det måste vara den som ingår 1 och 8 bara. Inget mer. B. X är större än negativ 2. Större, så det måste vara från negativ 2 i alla fall. Den här är så ser det ut, ja. Till evighet. Ja. Här är 2 och här är evighet. Så om vi tittar på vilka siffror eller vilka tal som ingår, här är 0, 1. 0, 1 och 8 skulle ingå i intervallen. Okej. Okay. C. Ser den. X är mindre lika med. Eller lika med negativ 3. Så har vi. Så. Evighet där. Negativ evighet. Så har vi negativ 3 där. Så. Vad skulle ingå? Då har vi negativ 5 och negativ 3. Negativ 3 ingår i intervallet. Okej, okay. D. Mellan negativ 3 och 1. Det betyder här är 1. Och här är negativ 3. Så betyder det. Så ska vi titta vilka ingår är negativ 3. Så skriver vi. Större ska det vara 0. 1. Nej, 1 inte ingår. Förlåt. Det var 3 och negativ 3 och 0.